Zalando. Oj, oj, försiktig, försiktig. Akta gud. Hej, får jag hälsa? Ja, ja. Fy fan, det är klart för det. Absolut. Jag Moa. Vad sa du? Moa. Jag tyckte du sa Mora. Nej, Moa. Hej. Moa. Nicky. Ja. Hej. Alex. Moa. Hej. Hej, Moa. Hej, Kirsti. Hej. Hej. Vad ska du sjunga då, Moa? Jag tänkte sjunga Photograph med Ed Sheeran. Mm. Ja. Okej. Okay. Yes. Cool. Varsågod. Ska jag köra? Jajamän. Mm. Kom hit och ta den. Titta, titta. Det är inte riktigt kul, men det... Nej, men det är nästan. Kan jag få kramas? Ja, absolut. Vänta, ska jag... Ja, jag ska ju kramas. Nej, som en... Kan vi ta den över bordet? Vi ses över bordet, som man säger. Tack så jättemycket. Tack. Grattis. Tack så jättemycket. Lycka till. Tack så jättemycket. Jag blev retad för att jag hade en ful trumpet. Tack så jättemycket. Ja. Tack så jättemycket. Syns vi i Stockholm. Ja, kram. Tack. Vi är jätteglada med oss. Tack.